Man kan lägga något, men man kan inte ligga något. Det här är en film om transitiva och intransitiva verb. Jag lägger nycklarna på bordet. Eller nycklarna ligger på bordet. En del verb kan ha ett objekt eller måste ha ett objekt efter sig. De kallas transitiva verb. Jag måste köpa nya skor. Hon lägger sig i sängen. Jag måste köpa nya skor. Vad måste jag köpa? Nya skor. Man kan inte säga jag måste köpa. Efter verbet köpa eller runt verbet köpa måste det finnas ett objekt. Vad? Hon lägger sig i sängen. Vem eller vad lägger sig i sängen? Jo, hon. Ett objekt. Och efter lägger måste man också ha ett objekt. Sen finns det verb som inte kan ha något objekt. Och de kallas intransitiva verb. Hon ligger. Eller hon ligger i sängen. Var ligger hon? Hon ligger i sängen. Några verb är alltid transitiva. Alltså de har alltid ett objekt. Några verb är alltid intransitiva. De har aldrig ett objekt. Och sen finns det verb som ibland har ett objekt och ibland så har de inte objekt. Här är några exempel på transitiva verb. Bränna, döda, lägga, släcka, ställa, sänka, sätta, söva och väcka. Till exempel. Jag brände mig. Vår katt dödade en mus igår. Lägg inte nycklarna på bordet. Det betyder otur. Han släcker lamporna. Var kan jag ställa min cykel? Hyresvärden ska sänka hyran. Jippi! Du kan sätta dig här. Jag ska gå. Läkaren söver patienten innan operationen. Min mamma väcker mig varje morgon. Som ni ser här så finns det ett objekt till varje transitivt verb. Jag brände mig. Vem eller vad brände jag? Jo, mig själv. Vår katt dödade vadå? Jo, en mus igår. Lägg inte nycklarna på bordet. Vad ska jag inte lägga på bordet? Nycklarna. Så till alla de här finns det ett objekt. Här är några exempel på intransitiva verb istället. Till exempel brinna, dö, ligga, slockna, stå, sjunka, sitta, somna eller sova eller vakna. Huset brinner. Elias dog förra sommaren. Hon ligger ner. Ljuset slocknade. Var är mjölken? Den står på bordet. Båten sjunker. Jag sitter här. När brukar du somna? Hur länge brukar du sova? När vaknar du i morse? Efter de här verben så kan man inte ha något objekt. Eller till de här verben kan man inte ha något objekt. Transitiva verb innehåller ofta någon form av rörelse, att man gör, förflyttar sig lite eller någonting. Jag ska ge några exempel här. Jag lägger pennan på boken. Eller jag lägger pennan här. Lägger är ju verbet och pennan objektet. Och jag är subjekt. Men sen ligger pennan på bordet, eller på boken. Pennan ligger på boken. Eller pennan ligger där. Var ligger den? Jo, den ligger på boken. Ett adverbial. Eller jag ställer pennan i koppen. Jag är subjekt. Ställer är verbet. Och pennan är objekt. Pennan står i koppen. Eller pennan står där. Och till sist så tänkte jag bara säga att det är i princip bara transitiva verb som man kan göra om till passiv form. Som exempel här. Någon brände upp ett hus.
Det är ju ett transitivt verb. Eller huset brändes upp. Då har vi gjort om det till passiv. Jag ställde boken i bokhyllan. Boken ställdes i bokhyllan.